Vill du ha en fin, grön och tät gräsmatta? Klipp alltid gräset innan, men inte närmare 3 dagar inpå. Och vänta 4 dagar efter gödningen innan du klipper igen. När du har klippt gräsmattan är det viktigt att du räfsar bort allt överblivet gräs. Börja alltid med att noga läsa anvisningarna på förpackningen innan du börjar. Använd helst en gödselspridare så att det blir en jämn fördelning. Ställ in doseringen på spridaren efter anvisningen på förpackningen. Öppna förpackningen och häll ner innehållet i tråget. Gå med en jämn hastighet så du får en jämn spridning. Om det inte har regnat 2 dagar efter gödning ska gräsmattan vattnas grundligt. Gräsmattan kan beträdas efter vattning då gödningen är upplöst och gräsmattan torr. We are all gardeners.